Vi lever i en spännande tid och jag får extremt intressanta möten med så kallade visselblåsare. Vi har ju ett problem här och jag hade en mycket givande träff med en visselblåsare här på eftermiddagen. Och det är ett väldigt, väldigt tungt namn inom det vi kallar för säkerhet. Alltså det som har att göra med totalförsvar och annat. Av naturliga skäl så kan den här personen inte outas, för då åker han. Men informationen som han ville läcka, plus vidareförmedla kontakter till andra på väldigt utsatta poster som vill kommunicera. Och jag har berättat tidigare att jag har haft kontakt med flera reportrar inom journalister inom både, ja, inom det vi kallar för mainstream media. De ger en samlad bild av vansinnet. Till exempel att man inom Sveriges Radio bara tar in folk för att det ska vara rätt kulör i mångfalden. Ingen kompetens, ingenting. Och sen försöker man då tvinga journalister, erfarna reportrar att sänka sina löner för att man ska ha råd med det här fiaskot. Alltså, du har människor som bara går omkring som någon form av maskottar för att det ska se bra ut. Så att allt det här har ju liksom slagit över och det är viktigt att lyssna, lyfta galenskapen för att det, det gör ju också att människor blir informerade. Ju fler som vaknade så snabbare kan vi faktiskt se till att rätta till det här havererade läget som börjar faktiskt bli riktigt, riktigt oroande farligt. Om jag nu får lyssna på den här säkerhetsmannen. Och som sagt var, jag kommer inte att lämna ut hans namn, men bara den information i korta drag. Han berättar att de inom säkerheten kunde räkna på att för ungefär 10 år sedan så fanns det ungefär 10 000 islamister som var stridsdugliga. Och han berättar det att den stora skillnaden mellan dem och våra, säga, militärer är ju att de är beredda att dö, för att de har en stark tro. De har inga problem med att dö. Det är nästan så att man blir belönad om man dör på rätt sätt. Det psyket har ju naturligtvis inte svenska soldater, polis och säkerhetstjänst. Utan här är man ju rädd för att dö. Sen han sa det, det alltså en sån på hundra av våra. Han beskriver då att hans beräkningar är att idag så finns det minst hundratusen stridsberedda. Han sa att det, det är ju det här med, med gråzonsläge som han också beskrev, och skymningsläge. Då kan politikerna tillsätta speciella lagar, eh, alltså som, som råder nästan när det är nära krig. Och de speciella lagarna kan göra att de har rätt att ta ner plattformar lite hur de vill och som det passar dem. Alltså typ Youtube och Döda Dissidenters kanaler och allt annat. Han sa att det ligger väldigt nära det läget just nu. Och att de är så nervösa för att människor vaknar, oppositionen växer, att man måste försöka slå tillbaka. Och då kan man luta sig mot de speciallagarna som inte gäller i fredstid. Och det är därför han sa att man kallar det för skymningsläge eller gråzon. För att kunna ta till lagar som normalt inte skulle vara dugliga. Han sa att det som behövs är ju naturligtvis att informera människor så de fattar att det är så mycket dolda agender som pågår. Och han gick ju tillbaka historiskt och historiskt sa att det är inte bara sossarna. Utan det fanns jättekompetenta militärer och specialstyrkor, bland annat en specialtrupp på 1500 elitsoldater här i Sverige. De såg Reinfeldt, Kristersson och Dan Eliasson till att döda. 2008, 2009. Så att vi har ett gäng och han var inte nådig mot Carl Bildt heller. Och I och med att han har jobbat så länge så har han alltså full koll på vem som är vad, vem som har fattat besluten. Så alla de här människorna från Reinfeldt, Kristersson, Eliasson, Löfven och Sjuklöven i övrigt. Men det är de mest tongivande, med Carl Bildt framför allt. Han är riktigt farlig, sa den här mannen. Men du får göra din egen bedömning och din egen tankeverksamhet. Jag vidarebefordrar bara information jag får. Sen kan ju några sitta och han sitter bara och hittar på. Nej, jag gör aldrig det. Tala sanning är en dygd. Och jag skyddar de här människorna som kommer till mig. Och jag visar på det här viset att jag inte outar dem. Men jag litar på deras information, för jag gör full research på att de är de de är. Och de är också väldigt seriösa, så de identifierar sig inför mig, bara för att jag ska kunna veta exakt att jag pratar med rätt person. Så att Säkerheten har varit jättehög när vi har träffats och jag kommer alltså fortsätta träffa människor som sitter mitt i de här positionerna, för att de vill visselblåsa. Det är det positiva, så att det finns utbrytare. Så tankeväckande är i alla fall det här med, att han anger att skulle då islamisterna vilja eller få startsignal så, så vet de, då är de stridsberedda och deras psyke gör att de är totalt körda ifall det sparkas igång. Och ser vi på ännu mer demontering så fyra av tio poliser kan tänkas och sluta just nu och det är inte så konstigt med tanke på det ökade våldet och att man, ja, fler och fler poliser lever under hot, måste ha beskydd, man kastar in handgranater, spränger deras bilar, trappuppgångar, name it. Man hotar deras familjer. Och det här, det här gör ju att poliserna, med en urusel lön... För så här har man ju gjort. Poliser i yttre tjänst har mycket lägre lön än poliser i inre tjänst. Vilka är tryggast, tror du? Ja, naturligtvis de i inre tjänst. Så varför belönar man människor som vänder papper i det här landet istället för de som tar smällarna? Så är det ju överallt. Inom vården, inom skolyrket, lärare etc. etc. Så sitter du och vänder papper och, och leker, leker makthavare, då får du väldigt bra betalt men det gör ingen nytta i samhället. Och ännu mer symboliskt är det naturligtvis att det här utbytet. Emellan är en 82-årig rullstol kastas ut från boendet, men ensamkommande får bo på hotell. Så att det är ju hela tiden att vi som betalar, de som har byggt landet, det är ju en total förnedring i det här. Och just att, att vi är så splittrade, vilket blir ännu mer nu när Löfven igår stod och höll sitt tal till nationen. Någon har skrivit ett manus som han ska sitta och haspla sig. Inte ett enda ord han kommit på själv, utan det här är just det som ledarskap handlar om. Det ska låta bra, men det kommer inte ur hjärtat. Det kommer inte ur en själv. Det kommer inte ur en egen vilja. En riktig ledare behöver inget manus. Den talar ur hjärta och känsla. Den menar det den säger och den visar det i handling. Vi har en statsminister som stått och lovat att ta hand om jämnkriminella nu i fyra år, minst. Och det händer ingenting, för våldet bara ökar. Och importen av islamister bara ökar. Något som Malena Ernmans har varit med 2015. Så vi har liksom så här... Spetnerar och ärnemannar och skiffertar som Olindeberg på Aftonbladet. ska vi inte liksom så här. Bara sitter och bullshittar och förnekar. Vi har ekonomer som, som Skocko som... Ja, men det här raketforskare. Sandviken kommer öka med... Tjäna en halv miljard på de här. Då. Ja, alla kommuner i stort är snart i back. Och det är ju det som är så otroligt sinnessjukt. Sen kan vi gå vidare till Järvafältet där nej, barnen inte pratar svenska längre. De klarar inte språket. De har ingen bra start i skolan för de har inte fått lära sig språket. Vad gör då Saboni och andra? Jo, man lägger det här på samhället. Och Sen står det hej, frisk, tjoho-människa som påstår att ah, men vi ska ta tag i det här nu och nu har vi lite Lite så här insatser vi ska göra för att de ska klara sig bättre. Och det är bara symptombehandlingar. vilket egentligen har skapat den här situationen. Man har aldrig, man har ryggat för att se vad är det som har skapat det här. Jo, vi har tagit in ungefär 4,5 till 5 gånger mer folk i det här landet under ganska kort tid, än vad våra grannländer totalt har gjort. Det är precis det. Och Gunnar Sandelin, som är en gammal SVT-reporter, som tagit fram de siffrorna och räknat på det. Och det innebär ju någonstans att det har aldrig funnits en, en, en integrationsplan. Det är, allting är samhällets fel och sen när det går till helvete så skyller man på socioekonomiska faktorer. Och allting är fortfarande vårt fel, speciellt om du är vit man. Det är fortfarande helt och hållet vårt ansvar att leda upp det här. Och jag menar att man då eh, som ledare sitter hela tiden och skyller ifrån sig. Det största var ju när Löfven för några år sedan stod och sa att Sverige har varit naiva. Va? Eh, Nej, jag tror inte det. Och alla som försöker berätta sanningen, antingen blir avsatta, sparkade eller förnedrade på olika sätt. Det är liksom så det funkar. Och tillbaka till den här säkerhetsmannen. Han sa det att Sverige är ett underbart land. För han bekräftade bara att Sverige är fredskadat och har liksom baggats in i den här folkhemstryggheten som var tidigare. Men det är långt ifrån så nu. Det är därför det har gått att manipulera människor så att man kan liksom leva i den här låtsasvärlden och tro att allt är bra fram till den dag du själv får en handgranat genom brevlådan. Det är liksom så det är. Och sen har vi då den här hela hysterin med corona-influensan. Nu pratar man vaccin, och nu är det väldigt bråttom att få ut det. Här vaccinet. Men det finns de som säger att vi ska oroa oss för det här. Jag gör det. Jag kommer aldrig ta ett vaccin. Jag kommer aldrig tillåta mina nära och kära att ta ett vaccin. För jag har ingen aning om vad som finns i det. Och jag har ingen aning om, för att samma människor som har skapat de här rädsloscenarierna år efter år efter år är de som också ska erbjuda oss det här som jag ser som ett gift. Jag tar hand om min kropp på ett naturligt sätt. Mitt immunförsvar är jättehögt. Jag tränar, mediterar, äter rätt äh, vitaminer, inga mediciner. Och det är ju liksom så och jag har full tillit till att jag håller mig frisk. Och jag är utsatt mig för liksom, risk genom att jag är ute hela tiden och träffar människor och hostar och hackar sig jag åker kommunalt, men jag håller mig frisk. Det är för att jag tror inte på, för att rädsla och stress är det som gör oss sjuka. Det sänker immunförsvaret. Så genom att göra människor rädda och panikslagna så gör man dem sjuka och sen kan man tuta i dem ett vaccin. Vi har en dödlighet på 0,12 procent såg jag totalt. Liksom. Ska alla pumpas i ett gift då? Ja, sen kommer man använda utpressning förstås, det vill säga man hotar med nya vågor och hit och dit. Och Det värsta är, det är att sjuksyrror, jag vet att de har haft det kämpigt och det har varit så på många ställen. Men det har också funnits sjukhus där media rapporterat, bland annat Uppsala, att det är överfullt fast läkarna själva säger att det har inte ens varit tallfullt. Så vad är sant och vad är falskt? Här ute finns det människor som har förlorat företag och jobb. När jag gick ut på Facebook och skrev liksom att jag liksom så här undrar, som SVT och SR själva rapporterar att 80% av dem som har dött är över 80 år. Okej, okay. och det är väldigt, väldigt få under 60 år som har dött så blir det liksom många sjuksyrror som blir boll också på sig. Att Ni vet inte hur det är, vi står mitt i det här. Jo, jag fattar att ni har det jobbigt där det verkligen händer. absolut. Men vet ni hur det är här ute med företagare som tar livet av sig? Jag har två som jag känner som har tagit livet av sig. Deras anhöriga, då? Människor som blir långtidsarbetslösa eller skilsmässor som liksom går undan. Jag menar, folk dör i stort överhuvudtaget. Och hur den är, så är det så att liksom totaldödligheten, årsdödligheten, ligger på normalnivå totalt. Vi har lite över 6 000 människor som har dött av ungefär 80-90 000 som har dött av andra anledningar under året. Vem bryr sig om deras anhöriga? Varför får inte de en statistik? Mm? Varför just de här 6 000 Som alla med all sannolikhet och i största del naturligtvis har haft åldern. De har underliggande sjukdomar och allt annat. Jättetråkigt när de dör, jättetråkigt för de anhöriga. Jag vet det. Min pappa gick bort för en vecka sedan. Så jag vet hur det känns när ens gamla dör. Men samtidigt, hade de satt en corona på honom, vilket de inte har gjort... Ja, jag hade lika likadant som han nu faktiskt dog genom att hjärtat stannade. Så att, Människor lever, människor dör. Men ska vi döda hela samhällen? Och jag menar just det här med, med som jag pratar med ungdomar. Alla säger det. Stänger krogarna, liksom slutar försäljningen klockan 22. Då går vi hem till oss och efterfestar. Det var likadant när man förbjöd prostitution på gatorna. Vad hände? Alla flyttade in, sen hade man ingen koll på det längre. Det kunde växa under lugn och ro. Så jag menar, de här åtgärderna är hej kom och hjälp med. Det finns liksom ingen logik i det. På ena sidan kan man vara jättemånga, andra sidan ska det vara stryk. Man kan åka hur många som helst kommunalt, men helt plötsligt på en begravning får det vara maxi och så. <sklåder> jag tycker bara att det luktar illa och jag har bara en känsla av varför pushar man så hårt för vaccinet? Så fundera på det. Man säger att ungefär en fjärdedel, 26 procent, kommer inte att ta vaccinet. Och så är det ytterligare någon tredjedel som är tveksamma och inte vet. Och sen majoritet förstås då som ska ta vaccinet. Och det var samma under svininfluensan där liksom flera hundra unga fick narkolepsi. Ja, vad har vi i det här vaccinet? Vem garanterar att det är helt och rent? Inte vet jag. Det enda jag kan bestämma mig för det är att jag äger min kropp och jag bestämmer vad jag tar in i den. Och Ingen kommer någonsin att tvinga mig att ta någonting. I så fall får vi leverera en Reinfeldt och, alla och Bill Gates framför allt. Får vi pumpa i dem giftet först så får vi se vad som händer. Får de vara försökskaniner. Bevisa er sak. Att ni mår bra av den. Och så får vi testa det under ett par månader och se liksom vad som händer. Innan vi kanske, eller de som vill, bestämmer sig. Men jag kommer aldrig att ta det. Det var mina tankar med jag önskar er ändå en bra hästvecka. Ha det bra!